varmt välkomna till detta valfullmäktige. Jag förklarar fullmäktige för öppnat. Och då har vi upprop. Hans Lindgren. Helena Lindahl. Ulf Manberg. Lars Tingdén. Gun Ivesund. Tage Andersson. Marita Marklin. Per B. Johansson. Marie Wiberg. Mona Andersson. Paavo Ruokojärvi. Erland Robertsson. Ulf Wahlöf. Laila Karlsson. Per Martin Jonasson. Per Olofsson. Agneta Pettersson. Lennart Pettersson. Olof Nilsson. Ingrid Sundbom. Inga-Britt Berglund. Sören Nilsson. Carl-Johan Pettersson. Kenneth Isaksson. Ove Lindström. Camilla Wiklund. Jan Paulsson. Per Sundbom och Lars Yngve Åström och Robert Lindgren. Och med det är vi 30 närvarande ledamöter. Tid och plats för justering. Valberedningsutskottets ordförande Mona Andersson. Tid och plats för justering. Nästa förslaget från ordförande blir nästa måndag klockan 8.30. Ursäkta, vi hoppar över punkt 3, val av justerare först. Vi hoppar tillbaka till punkt 3, val av justerare. Kan jag få förslag från Valberedningsutskottets ordförande? Lars Engdén och Hans Lindgren är föreslagna. Kan vi välja dessa? Då är vi inne på tid och plats för justering. Ordförandes... Ja, varsågod. 30 ledamöter. Gunnar Parment. Så, tid och plats för justering. 8.30 måndag den 19 på kommunkontoret. Ordet är fritt. Är det nog med förslag? Kan vi besluta enligt ordförandens förslag till beslut. Då är vi inne på allmänhetens frågestund. Finns det någon från allmänheten som vill ställa någon fråga till fullmäktige? Ser inte det, då lämnar vi punkten. Då är vi inne på mandatperiod för samtliga val. Ordförandens förslag till beslut är att mandatperiod för samtliga val är fram till dess att ett nytt fullmäktige sammanträder för första gången efter nästa val till kommunfullmäktige. Ordet är fritt. Är redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt ordförandens förslag till beslut? Då är vi inne på punkt 7, antal ersättare i kommunstyrelsen. Kommunstyrelsens förslag till beslut. Kommunstyrelsen beslutar att föreslå fullmäktige att förtydliga så att det är 13 ersättare. Det är någonting som står fel här. Att det är 19... Då ska det stå så här tydligen. Kommunstyrelsen beslutar att föreslå fullmäktige att förtydliga så att det är 13 ledamöter och 19 ersättare som väljs i enlighet med intentionerna rörande den politiska organisationen. Och
kommunstyrelsen beslutar att punkten ska direkt justeras. Det rör inte fullmäktige. Ordet fritt. Hans Lindgren begär ordet, Socialdemokraterna, och sen Marita Marklin, Sverigedemokraterna. Därefter Lars Tengdén, Centerpartiet. Varsågod. Marita Marklin, Sverigedemokraterna. Ja, jag förstår det som att det är på nästa punkt du föreslår proportionellt val. Ja. Då tar vi det till handlingarna på den punkten när vi kommer dit. Men vi är fortfarande inne på punkt 7, antal ersättare i kommunstyrelsen. Det är Lars Tengdén, Centerpartiet, som har ordet. Kan vi göra någonting åt ljudet? Jag ber om ursäkt till alla som nu är på webben och lyssnar på det här, för att ljudet fungerar väldigt dåligt här inne. Det är väldigt mycket eko. Ja, jag vet inte om jag hörs i mikrofon. Jag ska försöka prata tydligt. Det stämmer väl någorlunda det Lars säger, men det var så här att på det fullmäktige fattade vi faktiskt ett felaktigt beslut där det här var uppe. Vi fattade beslut enligt då en bilaga, och där framgick det att det var bara 13 ersättare i styrelsen. Så därför den här frågan uppe idag för ett korrekt beslut. Och det finns då möjligheter att fundera runt antalet ledamöter, ordinarie ledamöter i styrelsen. Jag tyckte faktiskt det är ganska värdefullt att kunna fundera på det en gång till. Därför att man kan ju tänka sig att den organisation vi har bygger väldigt mycket på att alla ska sitta i styrelsen på ett eller annat sätt, antingen som ersättare eller ordinarie.
ställer till lite bekymmer ibland. Framförallt så är det samma namn som kommer tillbaka rätt ofta. Så att göra en utökning här tror jag inte, i demokratisk anda skulle det faktiskt vara bra att utöka till 15. Måste jag ju säga att jag är ju lite besviken då det gäller nomineringsarbete. Jag kan ta upp det under den här punkten så slipper jag göra det nästa punkt. Vi håller. Ja. Okej. Okay. Jag avslutar där. Micken igen. Tack, ordförande.
möjligt att valberedningsutskottets ordförande kan redovisa ett förslag på 13 ledamöter när ett oenigt valberedningsutskott har nominerat 14 ledamöter. Jag förstår inte på vilka grunder man plockar bort en ledamot. Rimligen så borde det vara så att det är ju två block som har kristalliserat sig och också tecknat ett avtal i den här församlingen. Vi kan kalla det alliansen, där Centern, Moderaterna och Kristdemokraterna är det ena blocket, Socialdemokraterna och Vänstern är det andra, och Sverigedemokraterna då har därutöver tre ledamöter. Enligt det sätt som finns att räkna på det här, så borde respektive block haft sex ledamöter var, och Sverigedemokraterna skulle haft en ordinarie ledamot. Jag kan bara hålla med Erland i sitt inlägg att Marie Wiberg saknas i sammanställningen, och jag yrkar att hon också väljs. Tack. Det stämmer ju det alla har sagt, att vi var också en ledamot i den här valberedningen, att vi inte var ense, och det var just det här 6 plus 1. Det var ju där vi var oense. Och ingen av oss i valberedningen har suttit med i den här diskussionen som har föregått då, av de här två, vi kallar det blocken då. Men i den diskussionen och det vi fick då besked om, det var ju att man var överens. Det fanns till och med tidningsartiklar, jag tror jag har en där på bordet om man är intresserad att läsa, om att man var överens om att Socialdemokraterna skulle då få ordförandeposterna, och ett villkor i den förhandlingen var ju också att vi skulle då ha tillsammans med Vänstern en majoritet i styrelsen. Men ja, du får gärna skratta, Ellen. Det gör ingenting. Men här har vi två olika uppfattningar. Om du tycker min uppfattning är rolig, så varsågod. Men så var det. Det var den diskussionen vi hade. Jag tänkte jag skulle redogöra för den. Sen kan man ju använda räknesnurror hit och dit. Och det finns olika sätt att använda den på. Man kan lägga in olika värden i den. Ellen har ett sätt, vi har ett annat. Båda är lika demokratiska. Jag vill inte höra att det är något som skulle vara odemokratiskt i det. Hur som helst så har jag lite svårt att förstå hur vi ska få 14 i kommunstyrelsen. Men nu är det 14 namn nominerade. Och jag önskar ordförande lycka till hur han ska reda ut det. Tack. Och vi gick igenom och vi föreslog. Och på den där och det förslaget som var då, så hade vi då föreslagit 6 ordinarie från vår sida. Och där fanns också 7 från S-sidan. Vad som inte var taget hänsyn till, det var att även Sverigedemokraterna hade ett mandat. Det här det fick mig att reagera dagen efter, att jag har gjort ett misstag.
klarade av det där med Linus. Och han, naturligtvis så höll han ju med att även Sverigedemokraterna hade ett mandat. Och då meddelade ordförande i valberedningsutskottet att det här måste vi rättas till. Och vi hade tänkt att vi skulle träffas onsdagen då, men det fungerade inte. Utan då blev först fredag förmiddag. Då satt vi igen och det är det förslaget som du har på bordet. Tack för ordet. Tack ordförande, ledamöter och åhörare. Först lite grann till Hans. Det har ju fört diskussioner efter valresultatet som vi fick i september, så har det ju förts diskussioner om hur politiken ska formeras under kommande mandatperiod. Och det har diskuterats fram och tillbaks hur kommunen skulle ledas. Jag och Centerpartiet har i det sagt att vi är fullt villiga, eftersom Socialdemokraterna var sa att man var intresserad av att driva kommunen vidare under kommande mandatperiod i en minoritet. Så sa vi det. Vi accepterade det, sa vi. Vi släpper fram Socialdemokraterna som kommunstyrelsens ordförande. Några andra diskussioner sen att vi på något sätt skulle frångå valresultatet och hur Robertsforsborna har röstat och vilka de vill ha att kandidera eller representera sig i den här församlingen. Det hade vi inga synpunkter på, eller vi hade inga idéer om att ändra det. Och det valresultat vi har, det är ju så att Socialdemokraterna tillsammans med Vänstern har en minoritet. Och det är väl inte i och för sig inte ovanligt om man tittar i kommun-Sverige att en kommun styrs i ett minoritetsstyre. Och då har man ju att det är ju en grannlaga uppgift att ha ett sådant styre. Men då har man ju att i varje fråga där det finns skiljaktigheter har man ju att ta upp förhandlingar ofta innan mötet. Och sen kommer överens så att man arbetar fram ett stöd för sina egna idéer. Och det ser vi inga, vi ser inga bekymmer att Socialdemokraterna under kommande mandatperioden jobbar på det sättet. Så att det accepterar vi, men inte att gå ifrån valresultatet. Det kan vi inte acceptera. Utan det var som Robert Forsberg. Och styra kommunen så bra som möjligt framgenom. På Olofs fråga, och det har varit flera frågor, rimligen så är det så då, för att vi ska få rätt sida på det här, vi nominerar Marie Wiberg till kommunstyrelsen, och utifrån det förslag som valberedningsutskottets ordförande drog då, så tog det vara så att vi föreslår Marie Wiberg istället för Gun Iversson. Tack. Ja, jag vet inte riktigt vart jag ska börja, men Ellen, den här beskrivningen av hur valberedningsutskottet arbetar, den stämmer väl någorlunda. Då vi skildes på måndag var vi väl medvetna om att det var inte ett färdigt förslag. Det tror jag Ellen var också. Utan
Vi hade plockat upp de nomineringar som fanns. Det var också så att vi saknade nomineringar från Sverigedemokraterna vid det läget. Och ingen i valberedningen hade någon annan uppfattning än att Sverigedemokraterna hade ett mandat i styrelsen. Så var det. Så alla visste att det var något som inte var färdigt. Det var inte ett färdigt förslag. Och vi skulle också träffas vid ett senare tillfälle för att se ihop det. Det var det ena. Lars Tengren. Du säger det väljarna har röstat fram och får ni att låta som att det vi föreslår är odemokratiskt indirekt. Väljarna har röstat fram ett fullmäktige här. Vi sitter idag. Det är det väljarna har röstat fram. Och det gör vi ingenting åt. Det kan vi inte styra över. Utan så är det. Sen är det frågan hur man tar de här mandaten vi har i fullmäktige och lägger in i den här så beryktade räknesnurran. Räknesnurran är kanske ett dåligt uttryck. Det är ett sätt att räkna i proportionellt val. Det är då man använder den här matematiken. Så det är ren matematik. Men man har till hjälp har man en sån här räknesnurra som gör det här automatiskt i Excel. Det är ganska praktiskt. Och där kan man faktiskt lägga in de här värdena på olika sätt. Det Centern har gjort. Rätt eller fel, det får ni ju själva fundera över. Man tar samtliga mandat av Centern, Moderaterna och KD och slår ihop det i en summa. Och så då låter man den här räknesnurran snurra. Och då blir det resultat som ni presenterar. Det vi gjorde, det var att vi la varje partis mandat för sig i den här räknesnurran. Och då får man det resultat som vi har presenterat. Ingen av dem är odemokratisk. Det är ren matematik. Det ni har gjort, det brukar kallas populärt för någon form av politisk, vad heter det? Jag följde ordet bort för mig. Det borde det inte göra, men alltså det är samverkan heter det. Politisk samverkan. Och det är det man gör på riksnivå också. Det har ni säkert sett. Så kan man göra. Det är fullt demokratiskt. Men det är heller inte odemokratiskt att göra på ett annat sätt. Så jag vill rätta det på den punkten om du nu antydde, jag vet inte. Men du gjorde det på ett väldigt skickligt sätt i alla fall. Så fick jag då en antydan om att det vi föreslog skulle vara odemokratiskt. Eller att vi skulle försöka snyta ett mandat av något annat parti. Så har aldrig varit vår målsättning. Målsättningen för våran del det var att vi skulle kunna ha en majoritet i styrelsen, dock inte i fullmäktige, för den kan vi aldrig ändra på. Och med det så skulle man också kunna ha ordförandeposten. För det är lite märkligt att styra en kommun, även om det låter väldigt bra att man ska komma överens om alla frågor och så vidare. Det kan man ju göra, men så är ju inte verkligheten. Verkligheten är att någonstans blir man i alla fall oense om något. Och då uppstår ju då följande att sitter man som ordförande eller sitter med en ordförandepost och en minoritet i styrelsen, då får man genomdriva andra partiers förslag. Och det har vi också sett på riksnivå, och inte har det varit särskilt lyckat. Tyvärr. Och det ville vi undvika i Robertsfors. Vårt första försök att undvika det var att utöka kommunstyrelsen till 15. Det har varit ett ganska enkelt sätt att lösa den här problematiken på. Men det ville ni inte. Så nu står vi här och nu är det de som har begärt proportionellt val. Och vad jag förstår så är det det vi kommer att måste göra. Lycka till ordförande.
namn. Det finns två valbås, så det blir egentligen två och två namn. För att de får gå upp in i valbåset, göra i ordning sin valsedel och därefter... Vi behöver flytta urnan hitåt. Komma fram till mig, Hans och Lars för att avge sin röst. Ja, vi får komma, urnan får stå här någonstans bredvid mig. De första att gå och rösta är Hans Lindgren, Socialdemokraterna, och Helena Lindahl, Centerpartiet. Välj ett valbås. Förbereder sina, sin röst under, i valbåset. Nu är Hans Lindgren klar, då är det Ulf Malmberg, Socialdemokraterna, som går in. Lägg i den gula. Lars Tengdén, Centerpartiet, den gula. Den är väl använd. Gun Ivesund. Tage Andersson. Rita Marklin, Sverigedemokraterna, och Per B. Johansson, Socialdemokraterna. Jag hoppas att mina valkollegor här som nu ska kolla till valet gör sitt arbete och är i närheten. Ja, Hans har koll. Lars Tengdén. Perfekt. Marie Wiberg, Centerpartiet. Mona Andersson, Socialdemokraterna. Paavo Rukkojärvi, Vänsterpartiet. Allan Robertson, Centerpartiet. Ulf Wallöv, Moderaterna. Laila Karlsson, Socialdemokraterna. Per Martin Jonasson, Kristdemokraterna. Per Olofsson, Centerpartiet. Av praktiska skäl tror jag hoppar över Agneta Pettersson för en stund. Jag tror att du håller koll på någonting. Lennart Pettersson, Sverigedemokraterna. Nilsson, Socialdemokraterna, och Ingrid Sundborn, Centerpartiet. Nu vart det nog lite för snabbt där. Ingrid, du får vänta en liten stund. Agneta Pettersson, Socialdemokraterna.
Ingrid Sundbom, Centerpartiet. Inga-Britt Berglund, Socialdemokraterna. Sören Nilsson, Centerpartiet. Carl-Johan Pettersson, Socialdemokraterna. Victoria Boström, Moderaterna. Ove Lindström, Socialdemokraterna. Camilla Wiklund, Centerpartiet. Jan Paulsson, Socialdemokraterna. Per Sundbom, Centerpartiet. Lars Åström, Sverigedemokraterna. Robert Lindgren, Socialdemokraterna. Då har samtliga ledamöter i fullmäktige avlagt sina röster av. Röstningen är avslutad. Då ska ordförandet tillsammans med de utsedda val... Nu står det still. Nej, de är inte valförrättare. Biträdande. Biträden. Räkna rösterna och göra i ordning de här. Det kan ta en liten stund. Vi aktionerar oss till åtminstone 10 över. Sen får vi se om vi fortsätter sen. Aktioneringen alltså.
är vi då efter, vi har en sekreterare på ingång, är vi då efter en lite längre ajournering, är vi då redo att återgå till förhandlingarna. Vi har nu räknat rösterna. Det var 30 avlagda röster, 29 stycken giltiga. Ska vi få upp resultatet här. Så, med 14 röster på röd samverkan, med 12 röster på alliansen C plus M plus KD och 3 röster på Sverigedemokraterna har utfallet blivit: första mandatet går till Peter Andersson, röd samverkan. Andra mandatet går till Lars Tengdén, alliansen C plus M plus KD. Det tredje mandatet går till Ulf Manberg, röd samverkan. Det fjärde mandatet till Desiree Colton, alliansen C plus M plus KD. Det femte mandatet går till röd samverkan, Kent Persson. Det sjätte mandatet går till Sverigedemokraterna, Marita Marklin. Det sjunde mandatet går till alliansen C plus M plus KD, Erland Robertsson. Det åttonde mandatet går till röd samverkan, Mona Andersson. Det nionde mandatet går till Ingrid Sundbom, alliansen C plus M plus KD. Det tionde mandatet går till Robert Lindgren, röd samverkan. Det elfte mandatet går till Marie Wiberg, alliansen C plus M plus KD. Det tolfte mandatet går till Paavo Rukkojärvi, röd samverkan. Och det trettonde mandatet går till Tage Andersson, alliansen C plus M plus KD. Det är enligt så utföll valsedlarna. Tilläggas ska att det var lottning på plats 6 och plats 13. Då är vi inne på val av kommunstyrelsen 19 ersättare. Ordet är fritt. Mona Andersson, Socialdemokraterna. Mona Andersson, valberedningsutskottets ordförande. Varsågod. Elisabeth Tengdén, Centerpartiet. Sara Hedlund, Socialdemokraterna. Per Moem, Centerpartiet. Ingemar Andersson, Socialdemokraterna. Camilla Wiklund, Centerpartiet. Per B. Johansson, Socialdemokraterna. Martin Lundgren, Centerpartiet. Ulrika Bergström, Socialdemokraterna. Ulf Wallöv, Moderaterna. Inga-Britt Berglund, Socialdemokraterna. Kenneth Isaksson, Moderaterna. Josefin Pettersson, Socialdemokraterna. Per Martin Jonasson, Kristdemokraterna. Karl-Johan Pettersson, Socialdemokraterna. Lennart Ekman, Kristdemokraterna. Eva-Marie Westerlund, Socialdemokraterna. Ove Lindström, Socialdemokraterna, fast nu blir det ju fel här igen. Rickard Lövall, Vänsterpartiet. Det är 19 stycken. Men Sverigedemokraterna har ju nominerat Lennart Pettersson som ersättare. Då blir det alltså 20. Då plockar vi bort Lennart Ekman och ersätter han med Lennart Pettersson, Sverigedemokraterna. Ni har nu hört valberedningsutskottets ordförandes förslag till beslut. Då gör Lennart ordet fritt. Erland Robertsson, Centerpartiet. Nu
här är jobbigt i mitt huvud. Varsågod, Lenn. Varsågod, Erland. Ja, det blir ju ordförande, ledamöter. Det blir ju samma resa här, vad jag kan förstå. Här utesluter man alltså då Lennart Ekman. Också nominerad. Så att vi har 20 ledamöter att ta ställning till. Och då är det frågan, ska vi köra samma race eller ska vi försöka komma överens? Tack. Jag föreslår att vi ajournerar mötet i ytterligare 5 minuter för att valmedlemsutskottet ska få göra ett sista försök att komma överens. Kan vi ajournera oss i 5 minuter?
säger att de kommer fram till ett resultat inom kort. Så då fortsätter vi ajourneringen några minuter till. Valberedningsutskottet verkar vara färdiga. Är vi då redo att återuppta förhandlingarna? Ja, ordförande, presidieledamöter och åhörare, då gör vi om det här för sen. Som ersättare i kommunstyrelsen har vi som förslag Leila Karlsson, Socialdemokraterna. Elisabeth Tengdén, Centerpartiet. Gund Ivesund, Socialdemokraterna. Per Moem, Centerpartiet. Ingemar Andersson, Socialdemokraterna. Camilla Wiklund, Centerpartiet. Per B. Johansson, Socialdemokraterna. Martin Lundgren, Centerpartiet. Ulrika Bergström, Socialdemokraterna. Ulf Wallöv, Moderaterna. Inga-Britt Berglund, Socialdemokraterna. Kenneth Isaksson, Moderaterna. Josefin Pettersson, Socialdemokraterna. Per Martin Jonasson, Kristdemokraterna. Karl-Johan Pettersson, Socialdemokraterna. Lennart Ekman, Kristdemokraterna. Eva-Marie Westerlund, Socialdemokraterna. Rickard Löfvall, Vänsterpartiet. Och slutligen Lennart Pettersson, Sverigedemokraterna. Ni hade hört valberedningsutskottets förslag till ersättare i kommunstyrelsen. Ordet är fritt. Ingen som begär ordet. Och vad jag då har förstått, Erland, nu frågar jag dig. Det här är det enda förslag som finns. Finns det ett förslag till beslut i dagsläget? Och nu hälls det ut kaffe på presidiet. Det finns ett förslag till beslut. Ordet är fritt. Ingen talare anmäld. Är vi då redo att gå till beslut? Kan vi då besluta i enlighet med fullmäktige valberedningsutskottets förslag till beslut? Bra, då finner att vi har beslutat enligt valberedningsutskottets förslag till beslut. Då är vi inne på punkt 9, val av kommunstyrelsens ordförande och vice ordförande. Ordet är fritt. Mona Andersson, valberedningsutskottets ordförande. Ser frågan ut. Hans Lindgren, ledamot ord. Ytterligare en ajournering är föreslagen. Vi ajourneras i 5 minuter till och återsamlas 10 i det är 6 minuter i försäljning.
återuppta förhandlingarna. Då är vi inne på punkt 9, val av kommunstyrelsens ordförande och vice ordförande. Lämna ordet till valberedningsutskottets ordförande Mona Andersson. Varsågod. Då föreslår valberedningsutskottet Petra Andersin, Socialdemokraterna, som ordförande och Lars Tengdén, Centerpartiet, som vice ordförande. Ni har hört valberedningsutskottets förslag. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan man då besluta i enlighet med valberedningsutskottets förslag till beslut? Jag finner att besluta i enlighet med valberedningsutskottets förslag till beslut. Punkt 10, val av revisorer. Och där finns också en ordförande och en vice ordförande som ska utses. Valberedningsutskottets förslag till nominering: Åke Elvinsson, Centerpartiet, som ordförande, Patrik Vilschyt, Socialdemokraterna, som vice ordförande. Ordinarie ledamöter: Kristina Trygg Andersson, Centerpartiet, Annika Nygård, Centerpartiet, Katarina Jonsson, Socialdemokraterna. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Vi är redo att gå till beslut. Kan vi besluta i enlighet med valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner att vi gör det. Då är vi inne på punkt 11. Val av revisorer för förvaltande fonder. Tre stycken. Några av en ordförande och en vice ordförande. Då nominerar vi Åke Elvinsson, Centerpartiet, till ordförande och Patrik Vilschyt, Socialdemokraterna, till vice ordförande. Ledamot Kristina Trygg Andersson, Centerpartiet. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Finnas vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Ska vi se här. Val av revisorer. Där, Nysätra magasinfond, tre stycken. Varav en ordförande och en vice ordförande. Då nominerar vi Åke Elvinsson, Centerpartiet, som ordförande, Patrik Vilschyt, Socialdemokraterna, vice ordförande, och ledamot Kristina Trygg Andersson, Centerpartiet. Ni har hört valberedningens förslag till beslut. Ordet är fritt. Det är redo att gå till beslut. Kan vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Här går rundan. Val av revisorer för Robertsfors bostadsstiftelse, fem stycken, utse ordförande och vice ordförande. Vi föreslår Åke Elvinsson, Centerpartiet, som ordförande, Patrik Vilschyt, Socialdemokraterna, vice ordförande. Ledamöter: Kristina Trygg Andersson, Centerpartiet, Annika Nygård, Centerpartiet, och Katarina Jonsson, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta igen med valberedningsutskottets förslag till beslut? Val av revisorer för Robertsfors bruksmuseum, tre stycken, en ordförande och varav en ordförande och en vice ordförande. Vi föreslår Åke Elvinsson, Centerpartiet, som ordförande, Patrik Vilschyt, Socialdemokraterna, som vice ordförande, och ledamot Kristina Trygg Andersson, Centerpartiet. Ni har hört valberedningens förslag. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Finns att vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut. Punkt 15. Val av revisorer för stiftelsen Sicke och Hamn. Tre stycken, varav en ordförande och en vice ordförande. Vi föreslår Åke Elvinsson, Centerpartiet, som ordförande, Patrik Vilschyt, Socialdemokraterna, som vice ordförande, och Kristina Trygg Andersson, Socialdemokraterna, nej, Centerpartiet, som ledamot. Det tror jag har smugits in sig en felskrivning i förslaget, men det, ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan
kan vi besluta igen med valberedningsutskottets förslag till beslut. Finner så. Val av demokratiberedning. 6 ordinarie plus 6 ersättare. En ordinarie från varje parti plus en ersättare från varje parti. Ursäkta, jag hoppade över punkt 16. Val av siffergränsare för förvaltande fonder. En ordinarie plus en ersättare. Förslaget är Åke Elvinsson, Centerpartiet, som ordinarie och Patrik Vilschut, Socialdemokraterna, som ersättare. Ni har hört valberedningens förslag. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta igenom valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Nu är vi inne på demokratiberedningen. 6 ordinarie, 6 ersättare. En ordinarie från varje parti plus en ersättare från varje parti. En ordförande och en, varav en är ordförande och en är vice ordförande inom ordinarie. Då föreslår vi Robert Lindgren, Socialdemokraterna, som ordförande. Ingrid Sundbom, Centerpartiet, som vice ordförande. Ledamöter Tage Andersson, Moderaterna. Lennart Pettersson, Sverigedemokraterna. Rickard Löfvall, Vänsterpartiet. Och Kristdemokraterna har vi inte fått något förslag. Per Martin Jonasson. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta igenom valberedningsutskottets förslag till beslut på de ordinarie ledamöterna samt ordförande och vice ordförande i demokratiberedningen? Då är vi inne på ersättarna. Då föreslår vi Inga-Britt Berglund, Socialdemokraterna, Erland Robertsson, Centerpartiet, Ulf Wallöv, Moderaterna, Lars Yngve Åström, Sverigedemokraterna, där tror jag också ett stavfel. Paavo Rupojärvi, Vänsterpartiet, och KD ersättare Lennart Ekman. Ni har hört valberedningsutskottets förslag för ersättare i demokratiberedningen. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta i enlighet med valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Val av representanter i överförmyndarnämnden, en ordinarie och en ersättare. Vi föreslår Kent Persson, Socialdemokraterna, som ordinarie och Martin Lundgren, Centerpartiet, som ersättare. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Val av representanter i Umeåregionens brand- och räddningsnämnd. Umeåregionens brand- och räddningsnämnden. En ordinarie och en ersättare. Vi föreslår Olof Nilsson, Socialdemokraterna, som ordinarie och Lars Tengdén, Centerpartiet, som ersättare. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut? Fint att besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut. Då är vi inne på val av representanter i Umeåregionens nämnd för PA-system, personaladministrativa system, en ordinarie och en ersättare. Vi föreslår Petra Andersin, Socialdemokraterna, som ordinarie och Lars Tengdén, Centerpartiet, som ersättare. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut? Finns beslut enligt valberedningsutskottets förslag till beslut. Då är vi inne på punkt 21, val av jävsnämnd, 3 ledamöter plus 3 ersättare, utse ordförande och vice ordförande. Vi föreslår Hans Lindgren, Socialdemokraterna, som ordförande, Lars Pettersson, Centerpartiet, vice ordförande, Andreas Bengtsson, Socialdemokraterna, som ledamot. Och som ersättare föreslår vi Gunilla Björn, Centerpartiet, Åsa Andersson, Socialdemokraterna, och Roger Markström, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Val av valnämnden. 3 ledamöter och 3 ersättare. Av de ordinarie ledamöterna ska en vara ordförande och vice ordförande. Då föreslår vi Eva Jonasson, Socialdemokraterna, som ordförande, Elisabeth Tengdén, Centerpartiet, som vice ordförande, Olof Nilsson, Socialdemokraterna, som ledamot, och som ersättare Linn Karlsson, Socialdemokraterna,
Lars Pettersson, Centerpartiet, och Sara Hedlund, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Det finns bara ett förslag till beslut, och det är valberedningsutskottet. Kan det också bli fullmäktiges beslut? Finner ett beslut enligt valberedningsutskottet. Val av skiftesgodemän. 4 stycken för jord- och skogsbruk samt 4 stycken för tätort. Då börjar vi med skiftesgodemän jord och skog, där vi föreslår Ann-Louise Åkerström, Socialdemokraterna, Herre Bäckström, Centerpartiet, Per B. Johansson, Socialdemokraterna, och Arnold Bäckström, Centerpartiet. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Vi är redo att gå till beslut. Kan vi besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Då är vi inne på det skiftesgodemän tätort. Skiftesgodemän tätort, där föreslår vi Ann-Louise Åkerström, Socialdemokraterna, Harry Bäckström, Centerpartiet, Per B. Johansson, Socialdemokraterna, och Östen Lindberg, Centerpartiet. Ordet är fritt. Är redo att gå beslut? Kan besluta enligt valberedningsutskottets förslag till beslut? Val av ledamöter till Tingshusstiftelsen, en ordinarie och en ersättare. Då föreslår vi Susanne Hugosson, Socialdemokraterna, som ordinarie, och Erland Robertsson, Centerpartiet, som ersättare. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut? Val av ledamöter till styrelsen för Robertsfors Bruksmuseum, 2+2, 2 ordinarie plus 2 ersättare. Där föreslår vi Jan Paulsson, Socialdemokraterna, och Sören Nordgren, Centerpartiet, som ordinarie, Berit Lundholm, Socialdemokraterna, och Åsa Martinsdotter, Centerpartiet, som ersättare. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå beslut? Kan vi besluta igen med valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Då är vi inne på 26, val av ledamöter till stiftelsen Sicke och Ham, 3 ordinarie och 2 ersättare, varav en av de ordinariska ordförande. Då föreslår vi Jan Paulsson, Socialdemokraterna, som ordförande, Gunilla Björn, Centerpartiet, Per B. Johansson, Socialdemokraterna, som ordinarie, ersättare Elisabeth Tengdén, Centerpartiet, och Eva-Marie Westerlund, Socialdemokraterna. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta enligt med valberedningsutskottets förslag till beslut? Då är vi inne på punkt 27. Val av ledamöter och ersättare i stiftelsen Robertsforsborna bostäder. 7 ordinarie och 7 ersättare, och jag antar att en av de ordinarie ska vara ordförande också. Då föreslår vi Åke Andersin, Socialdemokraterna, som ordförande, och Ingrid Sundbom, Centerpartiet, som vice ordförande. Ordinarie ledamöter Leila Karlsson, Socialdemokraterna, Per Olofsson, Centerpartiet, Per B. Johansson, Socialdemokraterna, och Tage Andersson, Moderaterna. Som ersättare föreslår vi Eva-Marie Westerlund, Socialdemokraterna, Harry Bäckström, Centerpartiet, Ove Lindström, Socialdemokraterna, Martin Lundgren, Centerpartiet, Robert Lindgren, Socialdemokraterna, och Ulf Wahlöf, Moderaterna. Det står något annat i underlaget. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Ja. Det där är bara 6 ersättare. Det ska vara 7+7. Någonstans har det tappat sitt namn. Jag föreslår att vi bordlägger frågan om ledamöter och ersättare i stiftelsen Robertsforsbostäder till nästa fullmäktige, det vill säga om exakt en vecka, för att valberedningsutskottet ska fortsätta jobba med det här och att vi kommer hem någon gång. Kan vi göra på det sättet? Det är
ursäkta. Det ska återremitteras till valberedningsutskottet, inte bordläggas. Kan vi återremittera ärendet till valberedningsutskottet? Här går undan, precis. Var har styrelsen för nödhjälpsfonden? Det står att kommunstyrelsen utgör styrelsen för nödhjälpsfonden. Vi måste alltså välja den. Så att, kan vi välja kommunstyrelsens ordinarie ledamöter? Det borde vara de ordinarie ledamöter. Kan vi välja kommunstyrelsens ordinarie ledamöter till, till styrelsen för nödhjälpsfonden? Finner så. Val av ombud för begravningsverksamheten inom kommunen, en stycke. Då föreslår vi Andreas Bengtsson, Socialdemokraterna. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta en valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Val till prekommunala beredningen, punkt 30. Nej, jag har val till kommunala beredning på punkt 30. Då föreslår vi Peter Andersson, Socialdemokraterna, och Lars Tengdén, Centerpartiet. Ordet är fritt. Vi är redo att gå till beslut. Kan vi besluta i enlighet med valberedningsutskottets förslag till beslut? Finner så. Val av styrelse till Robertsfors Utveckling AB. Tre stycken, varav en från näringslivet, utse ordinarie och vice ordförande vid punkt 31. Då föreslår vi Peter Andersson, Socialdemokraterna, som ordförande. Lars Tengdén, Centerpartiet, som vice ordförande, och Benny Selberg som näringslivets representant. Ni har hört valberedningsutskottets förslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta i enlighet med valberedningsutskottets förslag till beslut? Då är vi inne på dagens sista punkt. Fyllnadsval till styrelsen i Robertsfors Drift AB. Det står att det ska vara 1-9 ordinarie, 0-5 ersättare enligt stadgarna. I dagsläget är det 3 ordinarie ledamöter. Inga ersättare. Fyllnadsval behöver göras efter Patrik Nilsson. Föreslår Peter Andersson, Socialdemokraterna, som ersätter då Patrik Nilsson, Socialdemokraterna. Ni har hört valberedningsförslag till beslut. Ordet är fritt. Är vi redo att gå till beslut? Kan vi besluta med valberedningsutskottets förslag till beslut? Ja, Lars Tengdén, Centerpartiet. Under punkten 30 så var det en fråga, eller den där sammanslutningen var i media under föregående år. Den heter numera primärkommunala delegationen. Den heter inte beredningen, bara som för protokollets del. Primärkommunala delegationen, inte prekommunala delegationen. Ja. Primärkommunala delegationen är alltså det vi valde till på punkt 30 och inget annat. Då har vi kvar till nästa fullmäktige kvar att göra val för regionledningsmöte samt till styrelsen i Robo. Regionledningsmötet har verkar falla bort i dagordningen, så det kan vi flytta till nästa möte. Jag tror inte det är någon större fara. För er som har läst dagordningen så ser att efter ordinarie sammanträde ska det vara nomineringsval till SKRs kongress. Vi saknar valsedlar till denna. Valet skjuts upp till nästa fullmäktige. Och med det vill jag tacka för ett väl genomfört fullmäktige och förklara det här med fullmäktige för avslutat.
samtliga fullmäktigeledamöter kan väl höra upp. Det har hittats en dator. Ja, bra, det har kommit fram vems det är. Och för er som inte har hämtat datorer så finns det att hämta.